en ballad den här gången. Ja. Vem skulle hjälpa mig ut här av livet här ute? Vem skulle ge mig den kraften som jag måste få? Ja, men gud, det är klart det är en sångerska. Vem skulle trösta mig? Jag är så liten på jorden. Om du inte fanns till, vad ska jag göra då? Du måste finnas, du måste. Jag lever mitt liv genom dig. Jag vore ingenstans, jag vore ingenting om du inte fanns. Jag kan inte längre se mig utan dig, vad gör jag då? Va? Verkligen, det är väldigt oväntat. Hon sjunger så otroligt bra. Du måste finnas, du måste. Hur kan du då överge mig? Jag vore ingenstans, jag vore ingenting om du inte fanns, om du inte fanns. Jag vore ingenting. Vi tackar draken.